God morgon internet! En sak idag ska handla om teknik och säkerhet, tänkte jag. Och det börjar med att jag läser en liten konstig story om hur Google Maps testar en ny grej i Indien. När du om en direction i Google Maps så får du fram, eh, ni vet ni får fram en massa olika möjligheter man kan göra. En av sakerna som dyker upp nu, det är en knapp där det står Stay Safer. Och klickar du på den så kan du bland annat få möjligheten att dela din resa live med dina vänner, så att de kan hålla koll på dig i den vägen. Men du kan också få möjlighet att den, att den larmar om den taxi du sitter i till exempel avviker mer än 500 meter ifrån den planerade resvägen. Alltså, man andra din taxichaufför håller på och, och kapar dig och, och ska kidnappa dig. Eller din taxichaufför försöker bara köra lite omvägar för att det ska kosta mer pengar. Och då ska du få en indikation och en varning på dig. Och det är ju briljant i all sin enkelhet. Det i sin tur leder ju vidare till tanken om hur Uber till exempel länge har jobbat med säkerheten. De har också haft en sån här liten knapp med, med um, Stay Safer och, och klickar du på den så kan du även där dela din resa med dina vänner. Bara en knapptryckning så har Kattis koll på att nu jag utåker och och där, där beräknas jag vara fram och följ mig live och så vidare. Um, men Uber jobbar ju också mycket mer med att, vad att, ska man säga, hela konceptet runt omkring att använda digitaliseringen får se till att den förare som checkar in i appen på morgonen med hjälp av ansiktsigenkänning verkligen är den föraren du ska åka med. På kundsidan så ser man till att du inte råkar hoppa in i en bil som inte är din Uber, genom att man håller koll på positioneringar och flaggar upp varningar och så vidare. Alltså Hela den biten. I andra änden så har vi den personliga säkerheten med, med de här eh, I'm safe-flaggorna. Alltså om du befinner dig i ett, i ett område som drabbas av en naturkatastrof eller en, en terrorakt eller någonting, så, så kickar de här systemen automatiskt igång. Så att om du råkar befinna dig i närheten av det så kan du tala om för dina vänner att, att jag är säker. och hela vägen upp till hur de här stora tech-jättarna jobbar aktivt med att försöka plocka fram möjligheter att, att hjälpa till vid kriser. Till exempel hur Google kunde styra sina, de här magiska ballongerna, Project Loon, hur man kunde styra ner dem till Haiti när det var jordbävning, eller eh, översvämningar och jordskred Så att man liksom kunde ersätta den förlorade kommunikationsinfrastrukturen med deras ballonger. Men det finns ju fler perspektiv på detta, och igen har vi pratar så mycket om hur tekniken har gjort världen till en osäkrare plats. Hur det har blivit enklare för terrorister att kommunicera med varandra och hur, hur vi är övervakade och kontrollerade på ett negativt sätt och så vidare. Och jag tror bara det är viktigt att vi försöker hålla två tankar i huvudet här. Eh, för, för, vi har ju liksom de här elementen också med hur tekniken möjliggör, oss, möjliggör ett, ett mer kontantlöst samhälle till exempel. Och Det där är förresten en diskussion som vi måste återkomma till någon gång. Den här kontantromantiken som flödar idag, att åh, om tekniken går sönder så måste vi ha kontanter för att kunna, som om samhället, alltså systemtänk så, dina kontanter gör ingen nytta i ett samhälle som är uppbyggt på i övrigt. Det där är en annan, vi tar det en annan dag. I alla fall, rånrisken minskar i kontantlöst samhälle. Det blir mycket enklare och billigare att skicka en tia till grannen. Jag menar, se vilken succé Swish har varit. Eller nu, vi pratar om, om röststyrningsenheter. Vi plockar in Alexa och Google Home hem i hemmet. Jag menar, det är, det är nu på gränsen här att man börjar liksom införa sådana här säkerhetsfunktioner, så att de kan lyssna efter krossade glasrutor och hjälpa till och larma om det är någon som bryter sig in hemma hos dig. Eller att de kan lyssna på sentiment i din röst. Och om du är riktigt upprörd, alltså någon har kommit in och försöker hugga ner dig och du skriker för livet, så kommer de att kunna detektera det förbi alla sådana här traditionella integritetsaspekter och så vidare, kunna detektera det och ge dig möjligheten att larma. Eller den här klockan som jag har på armen som kan detektera om jag faller, eller håller koll på mitt, mitt EKG och ser till att mitt hjärta mår bra. Jag skulle vilja att vi försökte samla ihop alla exempel vi kan komma på från vår egen vardag, på hur tekniken har gjort oss säkrare Uh, inte, inte bättre i värld sådär i största allmänhet som vi brukar prata om, utan just den personliga säkerheten och säkerheten i samhället. Hur har tekniken bidragit till det? Det hade gjort mig jätteglad om vi kunde få igång en liten kommentarstråd här över, över ett dygn eller så. Det här var en sak idag med mig Joakim Jardenberg. Idag handlar det om att tekniken faktiskt, on balance, gör oss säkrare. Imorgon kommer det garanterat att handla om något helt annat. Häng med!